Fan vad det går bra för mig just nu. Kom du sköna nya värld, kom till allas hem och här, kom och fyll vår huvudhjärd med förströelse. Jag kommer att presentera en ny sorts politik helt enkelt som gör att allting blir lättare. Folk vill inte ha det svårt, folk vill ha det lätt. Det visar undersökningar. Vi har frågat folk, vill ha det svårt? Har vi frågat? Nej. Vill ha det lätt? Ja. Vi heter Bröderna Siverts och läser postmodern tvåmanspoesi Cyberspace. Välkommen till Långa Näsan! Sveriges roligaste tv-program. Jag har blivit lurad, Egil. Du var bara på skoj alltihopa. Ja, vi kommer steppande. Ja, vi kommer steppande. Ja, vi kommer steppande, steppande och steppande. Skriv på det här pappret bara så är allt klart. Jaså? Vi har en seglare! Är det min där kanal? Ja. Bra! Här är Bimbonytt idag. God dag idag. Ja, vi måste ju ha ditt tillstånd för att få visa inslaget. Jaså? Jag säger gärna Sune, men säg inte Norton, är du snäll. Jaså, varför det? Därför att jag heter Gordon. Och vad är klockan, Norton? Jag heter inte Norton. Nej, vad är klockan? Här är den. Sunino, ficktjuvarnas konung! Ja, vad säger du? Med findemokraterna vid makten kommer vi kunna avskaffa alla skatter helt. Statens finanser kommer istället finansieras av reklamintäkter. Vad sägs om det, va? En vinnare, Glenn! Jag kan inte förlora! Jag har min charm, min vinnarinstinkt! Ingen kan göra en pajas av mig! Jag hade förlorat hela mitt liv. Jag kan inte förlora. Det här är min match. Jag är oförbar. Inget kan stoppa mig. Kom, du sköna.